Helikopter. Så har på hög mark att prova spiralchips in i somosa. Jag vet inte, vi provar. Lite segt, lite segt. Det skulle vara, jag tycker det skulle vara lite krispigare, men jag tyckte det låg länge i. Så att, jag vet inte. Ja, jag vet inte. Inte toppbetyg. Det var lite segt tyckte jag, men annars var det gott. Och så kryddan med grillkrydda och salt. Ja, det var jag det. Det var det där. Så ser det ut. Och indisk. Lite får jag rätt mycket folk här, fast det är tråkigt väder då tycker jag. Ja, ja, men det blir nog bra inte. Jag tänkte prova lite andra roliga grejer att ha dem säljer på marknaden. Ja, ha det gott. Hej, hej.